i och så har varit röd i. Nu är det dags att böja brätterna. Skidorna värms i vatten för att mjukgöra träet innan man böjer brättet. Går inte så får det bryta av så vi får se när det försvinner ner. Vad gör vi då? Så vi lägger upp den här oljefat, men det gör det väl lite mer spännande. Nu är det spännande. Tänk om de går då. Nej, det säger vi inte. Nej men du, de hade inte gått ända ner. Gud så hemskt. Vem var det nu som har fått berätta massa ord? Men ni måste ta reda på ord. Ja, eller vad? För jag minns att förr så berättade de skian på ord. Det sprakar. Det ska spraka. Det är remmen. Det blir perfekt. Det var spännande. Det gick bra. Lugna. Vi satt dem där. Jo men du, det är ju inte någonting. Här förstår du. Här, du behöver inte fundera för det är ju. För här är så tjockt här, vi får ta bort det här. Så här blir det. Här, ta in sig fort. Nu är det Lenas tur att böja sina skidbrätten. Själva skidbrättningen är det mest spännande momentet i skidtillverkningen. I alla fall för oss. Det är snart i mål. Nu är det snart. Nu ska du bara... Nu håll du. Ska vi flytta över dig? Vänta nu, ska jag... Nu Lena. Jag skulle ner. Alldeles Jag har inte sagt inget. Vad kunde du ta med den? Nu ska du titta om du är nöjd. Men visst om det står det så kommer det stå det. Men det var ju en 100 liter. Spåret under skidan markeras och hyvlas till. Hålet för läderlinjen borras och filas där man har mätt ut balanspunkten på skidan. Vid kärning av skidor värms käran för att den lättare ska kunna smörjas ut. Man börjar alltid kära skidan bakifrån och värmer också skidan för att käran ska tränga in i träet. Under kärningen har brättet raknat eftersom skidan fortfarande var fuktig efter kokning och böjning. Brättmallarna sätts på igen för att skidorna ska få tillbaka formen.
Men då... Broschyr för Sameslöjdstiftelsen. Skidan är inte bara ett bruksföremål. Den ska också vara en fröjd för ögat. Vi samer har alltid tyckt om att dekorera våra bruksföremål. Mönstret är traditionellt men varieras individuellt och ger skidan en personlig prägel. Har du lagat skid? Ja. Och sen sätter de spänn. Hur sätter de spänn efteråt? Här är vinn. Äntligen kom första snön, så vi fick prova våra nya skidor.